Tjena! Välkommen tillbaka till Måsmark med mig Katarina och idag vi har whisky. But okay, let's start all over again. Welcome back to Måsmark and welcome to those who are the first time at my channel. So maybe I need to start from telling you the truth. The truth is all people that learn the language and want to master it, they must know how to speak. They need to do it grammarly correct, so grammar. They need to know how to read, so spelling and pronunciation is also very important. And listening. So you need to understand what is said by other people. And fifth thing that is important is how we write. So we can say that grammar and writing are going together. So reading, writing, understanding, comprehension and speaking. Här på kanalen brukar jag brukar jag titta på olika videor och vi diskuterar dem, reagerar på dem och såklart vi översätter dem på engelska. Och du får liten rutan i hörnet med nya ord som du ser nu på video. Idag du ska följa mig när jag ska arbeta med svensk grammatik. Nu klicka på knappen prenumerera för att vi mötes på mina nästa videor. Jag tror att jag ska inte ta en mer tid av oss och vi börjar att arbeta med boken Form i fokus just nu. So for this video I choose some topics that I think most of us who are learning Swedish, we do mistakes there. So we need to drill that. So first thing will be about subject and about usage of obestämd and bestämd form. And bestämd is definite and obestämd is indefinite form. So let's look at theory. It says that obestämd we use when we don't know subject and bestämd is used when we know the subject. So rules are the same like in English, but we need to remember that after these words like många and words like that, någon, något, några, inget, inja, vilken, vilket, vilka, min, mitt, mina, so words that are possessive pronomen, we don't need to use, or we use obestämd form because we already said that something belongs to someone, so my pen, my book, your kids, and so on. And the last is genitive, meaning that something belongs to someone. Mom's books, Eva's parents, and so on. And let's look at some examples. Jag har ingen bil. Jag har inga kusiner i Sverige. Vilket år är du född? 1970. Vilka dagar jobbar du? Måndag, onsdag, fredag. Min son heter Adam. Mitt arbete är intressant. Mina föräldrar bor i Stockholm. And let's look at this part. So here it says that we will use subject without article in such phrases. Ha barn, familj, hund, katt, bil. Åka bil, tåg, buss, båt, spårvagn, tunnelbana, taxi. Gå på bio, på teater, på konsert, på kurs.
spela piano, gitarr, äta frukost, lunch, middag, kvällsmat, laga mat, koka kaffe, röka pipa, cigaretter, vara sjuksköterska, polis, polak. Gå på fotboll, på ishockey, spela fotboll, handboll, dricka kaffe, te, öl, vin. Baka bröd, kakor, köpa mat, kläder, biljetter. Och vara katolik, muslim, socialdemokrat. By the way, have you already done your choice? And we go on and we will talk about bestämd form now. So here in the book, I like the way how it is explained. It's easy and understandable. And we need to remember that we will use definite form in such situations. For example, jag har en lägenhet. Hyran är 3000 i månaden. So it's obvious which hyran it is. Den Eva är och tankar bilen. Lena har ont i magen. Because it's obvious which stomach she has pain in. Olle är på jobbet. Olle is at work. Also obvious which job. Then we have stäng dörren. Skämta kaffet i köket. And the last, himlen är blå. Vädret ska bli bättre. Kungen bor i Stockholm. And this phrase, vädret ska bli bättre, I think all people that live in Sweden, they need to learn this phrase by heart. Because every time when the weather is like very bad, you need to say this phrase, vädret ska bli bättre. Because it will help you to survive in Sweden. Yeah. So, also, after such words as den, de, and dom, we need to use definite form of the noun, but we need to remember that these words can be in as a part of phrase. For example, den här. So that's why they write it here in the parentheses. So den här, den där, and instead of den, it can be also det, de, and dom. So let's look at the examples. Jag skulle vilja ha den kakan. Vad kostar det brödet? So we can see that we have det, brödet, den, kakan. Hur mycket kostar de bullarna? So we put definite form. And also the last thing it is that we have some phrases in which we will use definite form of the noun. Så, gå på or till posten, banken, apoteket, biblioteket. Gå till tandläkaren, doktorn. Gå till sjukhuset, vårdcentralen, socialen, skolan, kyrkan. Gå på toaletten. But I hear quite often that they're saying gå på toa. Gå på toa. Jag ska gå på toa. Jag går på toa. Jag går på toa. So now at this point you can pause the video so you can make exercise first, and then you will come back and check with my not answers, but yeah, the way how I answered. So we start. Let's see the example. Olle, var snäll och sätt på radion. Usch, vad jag är dålig inte svenska, i engelska. Jag får nu anmäla mig till kursen. Mats är hemma på dagarna. Han har inget arbete. Det var många
det var många turister i stan i somras. Varsågod och sätt dig i soffan. Den är bekväm. Var snäll och fyll i dina personuppgifter. Jag såg i ett program på TV igår. Det handlade om djur och var mycket intressant. Sara har ont i ögonen. De är alldeles röda. Vilket område bor du i? I Hyllie. Har du någon penna att låna mig? Ja, visst, varsågod. Jag måste ta på mig ett par tufflor. Det är så kallt på golvet. Ta ut bollarna ur ugnen. Är du snäll? De är nu färdiga nu. Mitt checkhäfte ligger i handväskan. Glöm inte att låsa dörren när du går ut. Jag måste åka och tvätta bilen. Or en bil. I think it should be bilen. Because it's like I need to go and wash the car, like my car. But if I need to say it to someone, it would be like unknown word for that person. Okay, I'm not sure here. Let's take the next. Du måste klippa naglarna. Because I tell someone who has these long nails. De är alldeles för långa. And here again, you take a pause and I go on doing. Karin har skrivit till en kompis. Nu ska hon gå ut och posta brevet. Anders har en Volvo. Han har alltid haft det bilmärket. Påven. I checked this word and it's the Pope. Pope. Oscar har berättat om Paris och Madrid. De staderna skulle jag vilja åka till. Var snäll och hämta posten. Den ligger i hallen. Gunnel promenerar till arbetet varje dag. Vet du om apoteket? Vistortorget har nattöppet. Nej, det vet jag inte. Meteorologerna säger att vädret ska bli bättre. You remember this phrase about Sweden? Kajsa har ont i hjärtat. Hon måste nu gå till doktorn. Kalle röker inte cigaretter, men han tycker att det är gott att röka pipan, tror jag. I think pipan. Jag måste gå på banken och hämta pengar. Jag undrar när den öppnar. Oj, vad klockan är mycket. Jag hinner inte läsa tidningen kanske. If I'm just sitting with that. Yeah, I think tidningen. Bodils
son ligger på sjukhuset. Han har magsår. Jag har ingen bil, så jag cyklar till jobbet. Har du några cigaretter på dig? Nej, tyvärr, de är slut. Åh, vad härligt att solen skiner idag med. Jag ska gå till tandläkaren idag igen. Jag hoppas att det är sista gången. And now, I think it is the last exercise, so you make a pause here. And I start doing. Kan du inte gå till posten och köpa frimärken åt mig? Ja, visst. Vi har inga bananer hemma. Det måste jag skriva upp på inköpslistan. Gabriella åker bussen, tror jag. Let's look. No, åker buss. That I don't remember. So here, åker buss. Jag måste gå till vårdcentralen med Elin. Hon har så ont i öronen. Attack 1000 har premiär den 25 juni. 5 stjärnor. Den filmen ska jag se. Vilka dagar jobbar du? Måndag, onsdag och fredag. Vi äter frukost 6:00 på vardagarna. Har du något foto på din familj? Ja, titta här. Min katt är borta. Jag undrar vad den är. Lennart är journalist på en stor tidning. Vilken buss går till teatern? Lenas man är lärare på gymnasieskolan. Det var sommarås i Atlanta 1996. Deltagarna kom från hela världen. Imorgon ska jag träffa Eriks fru. Det är första gången jag träffar henne. Jag måste gå på toa. Nej. På toaletten. Should be like this. Var ligger den? I korridoren. What? I think they just need to work up a little bit with this part, because you cannot say that the toilet is in the corridor. That's weird. Katarina har varit taxichaufför i 10 år. No, I was not. But I was working in the farm for 6 years. Har du gjort läxan? Nej, jag har glömt mina böcker i skolan. Now we go on, and the next thing that I want to cover today, just need to find it. Just 1 second.
So the next topic that I want to cover, it is the understanding of usage of the tenses. And if this topic is quite new for you, I recommend you to go by this link and watch first the base information about usage of these forms of verbs in different tenses, in 3 basic tenses. It's I think correct to say like this. But now we will talk about perfect, presens, and futurum. And we will go through theory first here. So it says that in Swedish, not Sweden, we have presence system, so the system of present tenses. And we can see that we have 3 times. It is perfect, presens, and futurum. Because in Swedish, the same like in English, we can use, and also in Ukrainian it works like that, we can use present tense for showing future. So we can say, I go to school tomorrow morning, and that will be still correct. So first thing, when we say that something is happening right now, like for example in this example, we use presens. Så jag bor i Malmö. Vi studerar svenska. So it's like a rule or like a routine, if we can say so. And for example here, it is what I just said. Det snör i Sverige på vintern. Jag dricker kaffe på morgonen. So it's just a habit. Then we have perfect tense that we use in Swedish language. It works a little bit different than in English. I will be silent for Ukrainian because in Ukrainian there is no term for perfect tense. So perfect will be used when something has started before now and it goes on till now. For example, jag har bott i Malmö sedan 1988. So I go on living there now. Vi har studerat svenska i 2 månader nu. So we have been studying Swedish for 2 months. So we go on studying. And the other part why we the other rule when we use perfect tense, it is when we are saying that something has started before now and it has finished before now. So jag har bott i Paris i 2 månader. Jag har studerat spanska. So I have studied Spanish. It's finished. So when we don't know exactly when it happened, but we just want to say the fact that it has happened, we use present perfect. Perfect, not present perfect, sorry. We use Swedish perfect. And when we want to say that something is going to happen after now, after nu, we will use either presens plus when it happens. So jag åker till Stockholm imorgon. So I tell when. Then we have ska plus infinitiv plus maybe there can be when it happens. For example, jag ska börja en kurs i engelska. You see there is no word that answers the question when. Then, vi ska skriva en uppsats på fredag. So we tell when it will happen. And the last, det ska bli regn ikväll. Here we also have when it happens. And the last, kommer att plus infinitiv. So kommer att is used, you see here they give us a little explanation.
So it's like a prognos. So we don't know. Maybe yes, maybe no, I don't know. So per person kommer att bli frisk inom en månad. So we don't know if he is going to recover or no. So we say, maybe he will get frisk. And now let's do some practice with very nice exercise. So here you can pause the video. And I will start doing. So we need to choose perfekt, presens or futurum. Man talar portugisiska i Brasilien. Portugisiska. Fatima har talat perfekt svenska nu. Eller varför har talat? Fatima speaks. Talar. Only, just talar. Anders har arbetat som läkare i 10 år. Han trivs mycket bra med sitt jobb. Anita ska flytta nästa vecka. Kalle har arbetat på Volvo i 2 år, men nu är han arbetslös. Jag har ringt till Eva 2 gånger idag, men hon svarar inte. Många affärer stänger, because it's like a rule, klockan 6 på vardagar. Vilket fint hus du bor i. Vem har byggt det? Byggmästare Larsson. Hur mycket väger du nu? Usch, det säger jag inte. The worst thing how you can pick up a woman just to ask her how much does she weigh. It's like you will be kicked out of her life. So, yeah. Jag tycker att du ska hyra vår lägenhet i andra hand när vi åker till USA nästa år. Jag har inte hört vad du säger. Nej. Jag hör inte. I don't hear. Jag hör inte vad du säger. Tala högre. Jag har lärt mig de engelska glosorna nu. Jag kan alla. Pia kör bil till jobbet varje dag. Hon tycker att det är bekvämt. And you remember that we say kör bil with or without article and in indefinite form. So, ursäkta att jag ursäkta att jag har stört, men jag skulle vilja tala med dig. Nej, ursäkta att jag stör, men jag skulle vilja tala med dig. Ulf har kört
taxi i 10 år. Han tycker att det är roligt. So we take the next page and you make pause, you remember if you need. And we go on. Olle ska klippa sig imorgon. Han är väldigt långhårig. Or we can say klipper sig. Olle klipper sig imorgon. I think we can say both ways. Fru Pettersson köper grönsaker på torget varje fredag. De är billigare där än i affären. När jag har låst utdörren lägger jag mig. Eller, det måste jag tänka om. When I lock outside door, I can have a seat. Nej. It's not like that. So it should be this. När jag låser eller när jag ska låsa. Nej, för ska we need när jag låser utedörren lägger jag mig. Mikael studerar engelska nu. Han ska läsa juridik nästa år. Aj, vad det verkar i magen. Hej, that is easy. Hej, hur mår du idag? Bara bra. Vilken snygg jacka du har. Vem har sytt den? Min syster. Jag har bott i Malmö i 20 år och jag trivs bra här. Jag har köpt en begagnad soffa som jag ska klä om när jag får tid. Jag kan tyvärr inte komma till jobbet idag. Jag har spytt hela natten och jag mår fortfarande illa. Linda sitter på tåget mellan Malmö och Stockholm. Hon stiger av i Näshö. Vad äter du på morgnarna? Smörgås och ägg. Vem har tagit min penna? Jag kan inte hitta den. Patrik lägger ett brev på brevlådan. Han har skrivit till en kompis. Jag fryser. Nej. Jag har frusit because I started in the morning, for example, and I go on feeling cold. Så jag har frusit hela dagen. Jag blir nu sjuk. And now we go on working with tenses and we will work with futurum, and we remember that we can say futurum using presens,
ska plus infinitiv, and kommer att. But kommer att we use when we just have the situation, maybe yes, maybe no, when we are not sure about something. So you make a pause on the video right now, and I go on doing this. So, vänta, jag kommer snart. Jag ska bara stänga fönstret först. Nu, hur ska jag klara provet imorgon? Jag är så nervös. Ja. It's maybe yes, maybe no, I think situation. Så jag kommer att glömma allt. Hej då. Jag ska komma hem sent ikväll. Ja så. Har du läst den nya boken? Nej, men jag ska läsa den. Vad har vi? I would say like with the presence. Vad har vi till middag idag? Soppa. Vi kan väl ta öl idag. Vad ska vi dricka till maten? Till maten. Vi kan väl ta öl idag. Jag tycker att du I think that you, because jag tycker att du kommer att skriva till skattemyndigheten och fråga varför du har fått kvarskatt. Vad ska ni göra på semestern i sommar? Vi ska hyra en stuga i Spanien. Det startar en ny tv-serie ikväll. Den får vi inte missa. Det får vi inte missa. Ja. Jag ska lära mig ryska innan jag blir för gammal. Jag kan inte bestämma mig nu, men jag kommer att tänka på saken. Vet du när rapport börjar? Ja, 7:30 som vanligt. Emil tycker att jag är en idiot när jag berättar vad jag har gjort. Nej, Emil will think that I'm an idiot when I will tell ska tycka. But again, it's like a maybe yes, maybe no, but maybe ska tycka. Emil ska tycka att jag är en idiot när jag berättar vad jag har gjort. Många kommer... Ja, många... Many will die from AIDS, but we kind of not sure. But we still have statistics.
maybe we leave ska dö. Många ska dö i AIDS. By the way, just pay attention that it sounds like a phrase. Dö i AIDS. So to die of AIDS. Så ja, många ska dö i AIDS om man inte hittar någon effektiv medicin. Det är, I would say, det är julafton om 3 veckor. Usch, jag kommer att drömma mardrömmar i natt efter det här hemska filmen. Vet du hur länge dagspass gäller? Till år 2005. När jag kommer till Rumänien nästa år. Ska jag hälsa på mina släktingar? Jag ska berätta en sak för dig, men du måste lova att inte bli arg. I don't know if you have watched in avsnitt. Now I forget this word. Så jag vet inte om du har tittat i ett avsnitt från tjejers, tv-serier tjejers, om saker som vi har läst nu. Så, men du måste lova att inte berätta. Så bara klicka på länken och titta på den och lär sig svenska med under du tittar på videor. And we go on. Pappa vad jag har hittat den här pistolen. Det är jag nästan säker på. Ska fråga. Pappa ska fråga mig var jag har hittat den här pistolen. Det är jag nästan säker på. Bra fras är säker på. Lisa vid tåget om 1 kvart. Så jag måste skynda mig. Jag möter Lisa vid tåget om 1 kvart. Så jag måste skynda mig. Jag ska stiga upp tidigt imorgon bitti. För jag ska tvätta. Eller tvättar. Nej, jag ska tvätta. Eller nej. För jag tvättar. För jag ska tvätta. För jag tvättar. Maybe it can be tvättar, but I'm not sure. Om du kommer hem till mig ska jag bjuda dig på middag. Vad ska du läsa efter gymnasieskolan? Tyska. Mamma ska gråta. Mamma ska gråta när jag berättar det tråkiga nyheten ikväll.
Fröken, kan du inte hjälpa mig? Jo, jag ska hjälpa dig. Om jag blir rik, någon gång ska jag köpa en villa till mina föräldrar. Ja. Again here, I'm going to become a doctor. Jag ska bli läkare. Det verkar vara ett intressant jobb. Du ska gilla Peter när du träffar honom. Lennart ska skrika högt av glädje när han får veta att hans fru är gravid. När jag blir pensionär ska jag åka jorden runt. Jag tror att jag ska skriva ett brev till mormor. Hon väntar nu på brev. And we have the last exercise, last page of exercises. So you pause the video, do the exercise, like this video, and then play to check whether we think the same or opposite. So, mamma, jag vet inte vad jag... vad jag ska... Nej, jag vet inte. Vad jag kommer att ha på mig på diskot ikväll. Ta din nya korta kjol. Den är snygg. Jag stiger av vid nästa hållplats. Kan du hjälpa mig med barnvagnen? Ja, visst. Patrik fyller 50 år på lördag. Tycker du att jag ska ge Eva en väckarklocka i julklapp? Ja, det behöver hon. Hon kommer aldrig i tid till jobbet. Vill du följa med till Köpenhamn ikväll? Nej. Jag är upptagen ikväll. Jag tycker att du kommer att studera till sjuksköterska. Det jobbet passar dig. Maten är klar. Ja, jag kommer. Jag ska bara tvätta händerna först. Nu är det paus i 5 minuter. Filmen fortsätter efter pausen. Du trött och illmående när du vaknar upp ur narkosen, sa sjuksköterskan innan jag somnade. Du ska känna dig trött och illmående när du vaknar upp ur narkosen, sa sjuksköterskan innan jag somnade. Många anser att Sveriges medlemskap i EU
ska betyda mycket för landet i framtiden. Det är torsdag imorgon. Jag måste gå och lägga mig nu för jag ska stiga upp tidigt imorgon bitti. Vad ska jag lägga? Vad ska jag lägga? Vad lägger jag? Vad lägger jag de här böckerna? Lägg dem på bordet i köket. We go on working with the verb because I do think that if we know how to build the sentences or our thoughts in tenses, it will, and build our word list around that, it will work and it will help to develop our knowledge. So next thing that we will learn, next thing that we will look, it is preteritum system, and you can see that we have here Pluskvamperfekt, which is hade plus third form of verb. Then we have preteritum, which is second form of verb. And we have futurum preteritum, so it's skulle plus infinitiv. So let's look in which cases we use which. So preteritum we use when we are saying that the activity is finished and time is also finished. For example, jag träffade Olle, maybe like this it will be better. Jag träffade Olle igår. So we have when and we have the second form of verb. Then we look at pluskvamperfekt, and with this tense we say that something that was before preteritum, so before past simple, has happened. Let's look. I morse var Eva pigg eftersom hon hade sovit god hela natten. So in other words, we say that in the morning Eva was active because she had slept well all night. And third tense is futurum preteritum. It is when we are saying that something in future but in past would happen. I think I would translate it in English like would happen. So igår morse var Eva på dåligt humör eftersom hon skulle städa. So she was in the bad mood because she should clean her she should clean her apartment. So that's why she was upset. So in this case we would use futurum preteritum. So now we will do again the same thing. You make a pause on this moment, do the exercise, and then we will combine who was right and who was wrong. So we choose from pluskvamperfekt, preteritum, and futurum preteritum. And the situation looks like this. Olle slutade gymnasieskolan 1995. Åkes fru
skulle laga maten när han kom hem. De var hungriga så de började äta direkt. Nej. Nej, det är rätt. It's right. Skulle laga. Oskar betalade alla räkningar i förrgår. Kalle var nervös eftersom han skulle träffa sin nya chef senare på dagen. När jag duschade. Nej. Ja, that should be the same. När jag duschade klädde jag snabbt på mig och gick till bussen. När jag hade jobbat på mitt företag i 25 år fick jag en guldklocka. Maja fyllde 40 år i lördags. Eva var glad eftersom chefen hade höjt hennes lön följande månad. Or no, följande månad. She was glad because skulle höja hennes lön följande månad. När mina kusiner hade byggt sin villa flyttade de in i den. Jag ringde because i morse it's always preteritum. Jag ringde till skolan i morse och anmälde att jag var sjuk. När fångvaktarna kom in i cell nummer 6 var den tom. Fången hade rymt. När jag hade känt Juan i 6 månader gifte vi oss. Ursäkta, jag hade inte hört vad du sa. Karin anmälde sig till trafikskolan för hon skulle lära sig att köra bil. När Åsa kom hem igår var lägenheten tom. Hennes man hade åkt till jobbet. När jag hade kört 10 mil stannade jag för att vila och dricka kaffe. We go on and you pause the video. You remember, I will stop saying this phrase, but maybe in future. But now I will remind you. So make a pause, do the exercise and come back to me. So, medan jag var i Spanien hade jag lärt mig spanska. När Yvonne hade kört bil i 1 år råkade hon ut för en hemsk olycka. Det blåste hela dagen igår. Igår gick jag hem. Nej. Hela dagen. Here I don't know if it should be
pluskvamperfekt because it was like whole day but still yesterday. In English I would say it had been raining. So I will leave as a question mark here. Så igår gick jag hem till Per för jag hade yesterday I went home to Per in order for me to no, not in order, because för jag hjälpte honom med ett nytt dataprogram. När jag hade låst utedörren ordentligt gick jag min väg. I morse åkte jag till centralen för jag skulle möta mina gamla mormor i tåget. Jag hittade mina nycklar när jag hade sökt dem i 2 timmar. I söndags morse mådde jag inte bra. Jag hade varit ute och festat hela natten. Kristina bodde i Dalarna när hon var liten. Vera köpte tyg. Kristina hade bott. Kristina hade bott i Dalarna när hon var liten. Vera köpte tyg för hon skulle sy en jacka till sin son. Göran var mycket orolig i morse för han skulle gå till tandläkaren. När Björn sin läkarexamen fick han jobb som underläkare. När Björn hade tagit sin läkarexamen fick han jobb som underläkare. I lördags satt jag och tittade på TV hela kvällen. När Peter hade skrivit färdigt brevet till sin flickvän gick han ut och postade det. Erik åkte till ortopedens akutmottagning igår kväll för han hade brutit benet. Pelle åkte till Arlanda i morse för han skulle flyga till Rom. När Janne hade strukit sina skjortor hängde han in dem i garderoben. And the last part of this exercise is this.
you make a pause, you remember. So, trots att alla elever inte hade kommit började läraren lektionen. För en vecka sen fick jag ett telegram från Paris. Lene var alldeles röd i ögonen när hon kom till jobbet i morse. Hon hade gråtit. Poor baby. Hon hade gråtit hela natten. Igår kväll la jag mig sen för jag hade nattgäster och vi satt och pratade längre. Igår kväll la jag mig sen för jag hade nattgäster och vi satt och pratade längre. I lördags gick vi på bio när vi hade ätit. Britta fick inte titta på TV för hon hade inte gjort sina läxor. Mona och Anders firade guldbröllop igår. Mona och Anders firade guldbröllop igår då hade de varit gifta i 50 år. So it was the first part of such practice video. I hope you find these kind of videos helpful, and I believe that drilling of grammar structures and writing them, not only saying, not only pronunciating them, but writing will do its job. And the last thing that I will say, you know more than you're thinking of. We will meet very, very soon.